Yes, tack Jesus. Hur känns det nu? Är du på själv? Ja. Samma? Ja. Ja. Ska vi be för en gång till? Ja. Ja. Vad ska jag säga? Tack Jesus för det du gör i livet av Adam. Ja. Smärta i mål. Ja, Jesus. Tack Jesus. Okej, tar slut. Kan du det? Mycket bättre. Ja, ja. Alltså, 8 i dag, på nu då? Hur som skala ligger på nu? En. Ska vi en gång till för oss och gå helt bort? Yes. Ja, så då. Känner du något om förfölse eller skriv det? Ja, sånn. Her filmen fortsatt.